Jag ska förenkla det här. Så första parentesen kan jag bara ta bort. Och det finns ett plustecken före nästa. Så den kan jag också bara ta bort. Så jag får x i kvadrat plus 3x minus 5. Sedan blir det minus 3x i kvadrat minus 8x plus 9. Jag har 1 x i kvadrat där, sen ska jag dra bort 3 stycken x i kvadrat så det blir det minus 2 stycken x i kvadrat. Så, och så sen har jag 3 stycken x, och så ska jag dra bort 8x så det blir det minus 5x. Sedan har jag minus 5 plus 9, och det blir då plus 4 här. Så där har jag mitt svar.